Då ska jag para ihop rätt graf med linjens ekvation. och Jag börjar med att skriva bara så här svar. Och så skriver jag de här numren. Så att jag enkelt kan skriva vilken graf som hör ihop med vilken ekvation. Och jag börjar med den här som är en horisontell linje. Som har k-värdet 0 och som skär y-axeln vid minus 2. Och Då ser jag att det är den här. y är lika med minus 2. Två. Så tvåan här hör ihop med d. Så jag skriver d här. så. Sen ser jag den här vertikala linjen så, som går rakt upp och rakt ner. Skär x-axeln vid minus 2. Och den hör ihop med den där då. Med femman. Så femman och b hör ihop. Då har jag de, de två borta. Så B är borta och D är borta. Sen har jag den här linjen som lutar neråt. Den linjen och den linjen den lutar uppåt. Så jag tittar på den här linjen som lutar neråt. Så jag har ett negativt k-värde för den här linjen och den skär y-axeln vid plus 2. Då ska jag se var någonstans jag har en negativ lutning. Här har jag positiv lutning. Men här har jag minus x så tecknet före x är minus. Så här har jag negativ lutning och skär y-axeln vid 2. Så den här 3 måste jag höra ihop med E. Så där skriver jag ett E. Och sen då så tittar jag på de här två linjerna. Jag har en skärning med y-axeln vid 1 här för C. Så då letar jag var någonstans jag har en skärning med y-axeln vid 1. Alltså m-värdet 1. Och den har jag här vid 1 här. Så C och 1 hör ihop och så sen a då skär y-axeln vid minus 2 så m-värdet är minus 2 och det stämmer med 4 här så a och 4 där har vi ordningen på de här